Vi har målat i floden. Och den här har jag spelat ett tag, men nu blir det äntligen munspel, bluesmunspel. Grymt glad för. Ja, jag bara tänkte. Ja. Bestämt. Den skit ju också, folk slänger allt möjligt i den. Till och med bilar, till och med bilar. Under krigen slängde de kroppar i den också. Vilket att vana, de flöt upp överallt. Thank you.
sett, jaså, det är så här som man ska vara för att bli lycklig, sedd och älskad, någon som någon vill ha. Men det är inte så här det ska vara. Affischer i ljus görs ljus. Hon sparkade en sten och hon såg sig själv i den. Grå och hård och ensam, sparkad om igen. Hon gick hem utan att äta, men hon önskar att bli fri. Tänkte nu ska jag förändras och bli stolt och smal och fin. Men det är inte så här det ska vara. Affischer i ljus rörs ljus. Såg hur fint hon fladdrade, men inte riktigt hur. Och osynligt bevingat flög hon sen sin väg. Hon lyfte sig från marken för lätt för denna värld. Men det är inte så här det ska vara. Jag köpte en bok idag för vi var på ett antikvariat i Uddevalla. Jag ville köpa typ alla böcker, men jag valde ut en bok om fåglar med bilder på alla sorter. Så här, nu ska jag lära mig alla fåglar. Den här låten handlar om en kråka, den kan jag redan. Ja, det är ganska vanligt. Det är trevligt med kråkor, det känns väldigt mänskligt tycker jag. Och förutom fåglar som vi tycker om i biskollektiv så tycker vi också om när det är mysigt. Den här visat tycker vi ganska mysigt, jag tycker det. Ja. Tror du också tycker det. Det handlar om hur man ska behandla sina kråkor. Och den vi skriver är Jojo och Delius som bara blir mindre. Skulle varit med, ja jag säger det. En gång när jag råkade snubbla på en kråka som var gräddevin och röd. Men hela gamla kråkan var ju bakom en tall. Sen gjorde jag ett kors av två pinnar och stack ner. Plocka lite blommor och orkidéer. Jag gjorde lite kransar, mysiga buketter. Sen spelade jag en sand med Tompas kastanjetter.
spelade låten ikväll. Det är verkligen, ja. Ja, lite sexuell frustration eller någonting. Ja. Woo!